Första dagen på festivalen. Äntligen är vi här. Oj, det här stället är jättestort. Titta på de stora portarna. Och titta på alla människor. Jag gillar den svarta scenen. Den ser ut som en stor robot. Lamporna är fantastiska. De lyser starkt redan nu. Lyssna på gitarrerna. De låter väldigt högt redan. Det är ljudprovet. Mina öron får jobba hårt. Snart börjar den riktiga konserten. Alla ser så glada ut. Jag gillar alla rocktröjor. Och de roliga jackorna också. Festivalen känns full av liv. Jag glömde nästan hur många som kom. Oroa dig inte. Stanna med mig. Kanske ska vi hitta något att äta först. Vänta! Hör du trummorna? Ja, de låter starka. Konserten börjar nu. Publiken låter mer och mer. Jag vill springa till scenen. Maten kan vänta lite. Vi njuter av varje minut. Jag är redo. Nu går vi. Alla fans jublar tillsammans. Kom, den första konserten börjar nu. Spådamen gissar festivalens musik. Hej, kan du se min framtid? Självklart. Jag är Madame Zoe, en häxa i familjen. Ja, så. Det låter väldigt dyrt. Jag vill veta hur min festivaldag blir. Betala en liten avgift först. Magin börjar efter betalningen. Varsågod. Tack. Titta nu på min kristallkula. Den ser ut som en glasskål. Vad ser du? Jag ser en gitarr på stora scenen. Det står också i programmet. Oj, fantastiskt. Jag ser också många människor runt dig. Det är en musikfestival. Det stämmer. Din framtid blir tydlig. Eller så är det festivalprogrammet. Vad händer sedan? Du hör hög musik om en timme. Det är precis nästa konsert. Du vet många hemligheter. Kristallen ljuger aldrig. Men affischen säger samma sak. Kommer jag att träffa nya människor? Ja, många glada människor kommer att le mot dig. Alla ler på festivaler. Vänta. Du läser festivalprogrammet. Kristallen och programmet säger alltid samma sak. Nästa gång sparar du pengarna och läser affischen först. Pariserhjulet och höjdrädslan. Är du redo för pariserhjulet? Självklart, jag är inte rädd. Ja, så? Du låter modig. Höjder är inga problem för mig. Då går vi in. Bra idé, det blir roligt. Hjulet rör sig nu. Ja, vi åker upp. Utsikten är vacker. Titta kanske inte ner. Jag trodde att du gillade höjder. Det gör jag, från marken. Det var en liten överraskning. Varför är det så högt? Vi är bara halvvägs.
Halvvägs, sluta skämta. Du ser lite blek ut. Jag sparar min färg. Du kan öppna ögonen. Jag stängde dem aldrig. Varför håller du då i sätet? Jag vill hjälpa det. Sätet är starkt nog. Jag är inte så säker. Ta min hand. Andas lugnt. Tack. Nu känns det bättre. Titta på solnedgången med mig. Den är vacker. Jag glömde nästan min rädsla. Ser du? Du klarade det bra. Nästa gång åker vi karusell istället. Att köpa souvenirer. Hej! Jag behöver en fin souvenir. Välkommen! Vi har många presenter. Jag vill köpa något till min familj. Titta gärna runt. De här tröjorna har många färger. De säljer bäst. Den blå är fin. Den finns i alla storlekar. Jag gillar också de här muggarna. De är tåliga och lätta att ta med. Oj! Den här har en rolig bild. Många skrattar åt den muggen. Har ni vykort också? Ja, de finns här. De här vykorten är så fina. De visar kända platser i staden. Jag kan inte välja. Ta det lugnt. Det är ingen brådska. Min lillebror gillar roliga saker. Då kanske han gillar den muggen. Mina föräldrar gillar enkla presenter. Vykorten passar bra till dem. Jag har en idé. Jag lyssnar. Jag köper en mugg och 2 vykort. Det är ett fint val. Min familj blir väldigt glad. Jag hoppas att de gillar presenterna. Tack för hjälpen. Varsågod, ha en trevlig resa hem. Den mest pratsamma korvförsäljaren. Hej, en korv med bröd, tack. Bra val. Jag berättar gärna om menyn. Jag vill bara ha något snabbt. Varje korv har en egen historia. Jag så, till och med korven. Självklart, den här heter Glada korven. Varför är den glad? Den får alltid folk att le. Jag vill bara ha lunch. Lunch ska ha en bra historia. Okej. Hur är det med såserna? Varje sås har en historia. Jag vågar nästan inte fråga. Den här ketchupen är väldigt snäll. Snäll? Ja, den passar till alla korvar. Och senapen? Den är stark och har mycket smak. Har löken också en historia? Ja, den får starka människor att gråta. Det skämtet är äldre än jag. Men folk skrattar fortfarande. Jag hör nästa band redan nu. Bra musik behöver bra mat. 10 minuter senare. Jag tar den här. Utmärkt val. En fantastisk korv med bröd. Snälla, inga fler historier. Oroa dig inte. Jag har bara en liten historia om brödet. Slå in min korv först, tack. Klart,
smaklig måltid och ha det så kul på festivalen. Lemonadkön är längre än konserten. Den här kön är så lång. Jag tror att den aldrig tar slut. Jag vill bara ha kall lemonad. Det vill alla här. Det är väldigt varmt idag. Till och med solen ser trött ut. Rör det sig kön? Kanske ett litet steg? Jag hör mitt favoritband. De låter bra härifrån. Jag ville se gitarrsolot. Istället tittar vi på Dryckesjön. Folk skrattar nu. De berättar roliga skämt. Någon räknar tomma muggar. En annan berättar skämt om baren. Den mannen slår vad? Han tror att nästa dryck kommer imorgon. Den här kön är långsammare än en sköldpadda. Långsammare än gamla berg. Kanske ska vi bygga ett hus här. Ja. Vi kan bli grannar. Vänta, jag hör höga jubel. Konserten är snart slut. Missade vi allt? Jag tror det. Lyssna, de sa tack. Och nu kommer fyrverkerierna. Äntligen! Nu kan vi beställa lemonad. Perfekt! Nu kan vi dricka den i lugn och ro. Vilse i folkmassan. Vi letar efter gamla platser. Hallå, hör du mig? Ja, lite. Täckningen är dålig. Jag hittar dig inte. Jag ser inte dig heller. Var är du nu? Jag står under ett svart paraply. Bra, jag ser ett svart paraply. Perfekt. Gå dit. Jag går nu. Ser du mig? Nej. Jag ser 2 äldre män. Det är inte jag. De ser också förvirrade ut. Du hittade kanske fel paraply. Vänta. Jag ser ett till svart paraply. Det finns många svarta paraplyer idag. Du glömde att säga var du är. Oj, det stämmer. Nu är jag ännu mer vilse. Leta efter tatueraren. Tatueraren. Ja, han ritar en drake. Vänta, nu ser jag honom. Jag står bredvid honom. Ja, jag ser ditt svarta paraply. Och nu ser jag dig äntligen. Jag kommer nu. Inga fler tips om paraplyer. Nästa gång skickar du din plats först. Okej, då slipper vi gå så långt. Är det en extremsport att hoppa i en hoppborg? Det här är min största utmaning. Det är bara en hoppborg. Nej, det är en extrem sport. Den är full av barn. Jag känner mig som en astronaut. Du har roliga strumpor. Mitt hjärta slår väldigt fort. Jag håller din jacka. Tack. Det kan vara min sista dag. Du ska hoppa på något mjukt. Det känns väldigt nervöst. Barnen väntar. Jag behöver mer tid. Du har redan fått 30 minuter. Jag måste bli redo. De är 7 år. Jag har respekt för faran. De vill bara hoppa.
Tänk om jag flyger för högt Du kommer ner igen. som en rymdresa. Mer som ett kalas. Jag tror att jag är redo. Barnen klappar nu. Nu kör jag. Det var ett litet hopp. Jag klarade äventyret. Du hoppade 3 gånger. Jag känner mig ändå som en hjälte. Okej. Nu får barnen hoppborgen igen. Underhållarnas kamp. Enhörning mot jättepanda. Stopp! Vägen är för smal. Låt enhörningen gå först då. Pandan var här först. Enhörningen är mer magisk. Pandan är mer populär. Mina barn älskar enhörningar. Mina barn kramar pandor hela dagen. Vi får inte plats båda två. Ditt horn är i vägen. Din stora mage är också i vägen. Magen är en del av dräkten. Hornet är en del av min dräkt. Vi behöver en rättvis tävling. En danstävling. Pandan är redo. Enhörningen är alltid redo. Titta på min roliga pandadans. Titta när min magiska enhörning snurrar. Barnen klappar. Fler människor kommer. De tror att det är en riktig show. Då gör vi den ännu bättre. Ta emot det här mjuka svärdet. Bra försök. Mitt svärd är snabbare. Pandan ger aldrig upp. Enhörningen förlorar aldrig. Vänta, alla hejar. Vi glömde att gå till barnen. Vi går tillsammans till barnen. Ja, pandan och enhörningen är det bästa laget.